Och välkommen till världens absolut första fredagssändning av PM under hösten 93 i alla fall. Jag heter Gry Forssell. Och mig hade jag tänkt att ni skulle få dras med ända till 17:15 med ett kort uppehåll för nyheter. Och jag tänker visa er bland annat det här idag. Mr. Bean som flyttar in och han flyttar ut på hotell. Också det som alla har väntat på. Per Dahlberg och jag ska presentera världens bästa lista. Ni får se våra nya handplockade pump, Paolo Mendonça och 24/7. Ja, och har du inte riktigt koll på vad en pump är så får du veta det 17:10. Alla som vill kan försöka bli pump. Det är väldigt svårt. Man börjar med att ringa 020 767 000. Trassla sig förbi våran enormt tjorviga telefonsluss. Och sen ska man utmana varandra 2-2 och till sist får man försöka utmana pampen och försöka lägga vantarna på en fin resa som han eller hon kan vinna. Ring alltså 020 767 000. Jag har en kompis som egentligen är rätt söt. Hon är väldigt söt. Annika heter hon och bor i Luleå. Men det roliga med henne är att när hon tejpar näsan uppåt så blir hon väldigt lik Rowan Atkinson. Nu är det så att hon har tagit en kamera och varit ute och filmat sig själv. Så folk tror att det är Rowan Atkinson som har gjort nya Mr. Bean-sketcher. Men riktigt så är det inte. Idag så ska vi se hur Annika beter sig när hon ska bo på hotell.